Sanna Nilsens enorma lycka, berättar efter månader av längtan, börjar närma sig. Sanna Nilsens lycka går inte att ta miste på när hon kommer med den underbara uppdateringen. Sanna Nilsen, 39, är en mångsysslare av rang och efter att hon hoppade av Allsång på Skansen har bara mer tid frigjorts. Tid som hon fyllt med familjemys. Sanna har sambon Joakim, 52, och sonen Gibson, snart 3, men också mycket jobb. Och nu kommer artisten med en underbar uppdatering, som får Sannas fans att hurra. Det är ju så efterlängtat. Sanna Nilsen sätter ord på nya lyckan. Sanna har hunnit testa på mycket i sin karriär, inte minst har hon dykt ner i musikalens värld. Sanna har bland annat spelat huvudrollen i musikalen Funny Girl som artisten tyckte var väldigt kul men också slitsamt. Musiken är fantastisk, men det är en krävande roll, jag är på scenen i princip hela tiden. Jag tror att jag sjunger 16 låtar, så det är en egokick, sa hon när det begav sig till Hemtrevligt. Och nu kan Sanna sätta ytterligare en imponerande roll på sitt CV, den som Rut från Yxared i musikalen Änglagård. Det berättade Sanna i december och nu, efter månader av längtan, är nypremiären bara runt hörnet. Det berättar en lycklig Sanna på Instagram. Det börjar närma sig nypremiär av Änglagård och det ska bli så ljuvligt att få spela Rut från Yxared. Dessutom ska jag få njuta av fantastiska röster som text Tommy Körberg varje kväll blänkande stjärna, går att läsa i inlägget. Jubel efter Sanna Nilsens ord. Många delar Sannas lycka. I kommentarsfältet är det en riktig kärleksfest. Lycka till med nypremiär. Du är en helt fantastisk person, skriver en person. Lycka till Sanna. Rött hjärta klappande händer, skriver en annan. Otroligt. Rött hjärta båda händerna i luften, skriver kändiskollegan Pernilla Wahlgren, 56. Änglagård musikalen, som tidigare hade Helene Sjöholm, 54, och Tommy Körberg, 76, i spetsen, har hyllats av såväl kritiker som publik. Och nu är det alltså Sannas tur att axla en av huvudrollerna.